Ja, då är vi tillbaks. Och jag ska ta bort all gräs. Och Erik kom här i samtalet när han skulle gå på toa. Men det var ingenting jag behövde säga till er. Man hör, han stänger ner toalocket nu. Men, ja, men ja. Jag hörde fan det. Inte jag. Och på ganska hög. Och nu kom Erik tillbaka. Vad fan visste du det? Man hörde det, så det är toalocket. Vi spelar in igen. Nej, inte ta ner. Jag slog ner det typ. Men du tog fortfarande ner det. Jag är ett som åker ner. Nej, det är liksom, man tar inte ner, man liksom bara tar. Din röst nu, laggar igen. Laggar hans röst låta. Laggar hans röst för dig. Ja. Ja, som ni ser nu så ska vi bygga vårt hus här. Jag bryr mig inte! Nej, vi gör plattformen till huset. Jag bryr mig fortfarande inte! Bara ta bit han. Han laggade sönder. Ja. Hur stort ska det vara? Ungefär lika stort som ditt eller något. Jag vet inte. Mitt är mycket mindre än det här. Ja, men vi kan ju ha pool och farm och olika saker. Oj, jag kastade spaden. Smart. Okej, man kunde bara spela in i 10 minuter. Men då får vi säga i 9 minuter. Nej. Din röst laggar. Var det där nödvändigt gjort? Ja, det hade slåkigt. Du får typ fixa till så att det ser normalt ut. Ja, jag ska. Kan du hjälpa till att ta bort de här högerna som du? Nej, bara för du har tagit min shovel. Men. Aj. Aj. Igen. Va? Aj. Igen. Du bara, ja. Men man får inte slå tjejer. Oh shit, jag har några stacks. Dirt. Han var inte i vägen, men det var bara kul. Ja. Jag håller definitivt med. Failad smiley. Herregud vad han ska vara obi. Fan, jag behöver stänga av Annika. Det laggar de här.
Va? Det laggar att spela in med. Och nu har det gått 5 minuter. Hur länge kan du spela in? 10? Ja. Men det, är en, crackad, det är fortfarande bra. Man behöver inte spela in längre än 10. Och du kan ändå bara ladda upp videos med 15-10 minuter. So shit same like the friend. Alltså jag behöver nå typ järn, jag behöver hitta järn. Jag behöver hitta wood. Var framförallt det wood? Finns inte wood någonstans va? Finns det stor djungel bredvid? Ja, eller hur? Ja, men jag vill inte ha sånt jävla fult. Men jag vet inte att det finns såna mushrooms-saker. Men vad gör du naturligt nu? Ja, vad gör ni? Vi ska bygga ett hus. Du sänder mig inte diamonds på det. Nej. Nej, det var bra. Då har du fan fått betala den. Fast den är snart på halva. Ja, men hit med den då. Nej, men alltså, kommer du någonsin byta mapp igen, Filip? Och Moa säger till. Ska jag? Erkänn du är arg på Moa. Jag är asarg på Moa. Jag är inte bara arg. Jag hade fan en stack diamonds. Oh wow, häftigt. Du sa. Men vet du egentligen men Moa, du behöver inte hugga sönder hela berget. Du ska göra det naturligt. Oj, jag hade byggt lite för långt. Alltså, Becca, du kan väl typ ge sönder all kabel här som inte är naturligt. För jag har ingen pick för. Då kämpar jag med det här berget. Men du ska inte ta bort det till ett berg. Jag fick, kan du göra ett dag för att ta bort alla monster? Jag behöver mörda mig själv för jag har ingen mat. Oj, det var ju bra. Jag står bara kill med och... Kul. Det var kul där då. Jag måste berätta en historia. Nej. Den är jätterolig. Det var en gång två bananer. Nej, inte nu medan vi spelar in. Okej. Jag vill inte höra dina dåliga skämt. Den är faktiskt rolig. Det är faktiskt jättekul. Det är skitkul. Men du har dålig humor. Men den är faktiskt jättekul. Berätta den då. Du har en minut på det. Okej, det var en gång två bananer. En gul och en grön. En gång skulle de ut och gå. Ja, den gör det då. Hårt. Ja, om jag säger det. Ja, så skulle de ut och gå. Då sa den gröna. Nej, jag går på trottoaren istället. Då sa den gula. Men vad fan, då var du omogen. Den var bra när man väl hörde den första gången, men den blev bara tråkig efter. Erik sitter nu i bakgrunden och Gab skrattar. Ja. Nej. Erik, kan du ta väck? Jag kan en jävla mycket bättre. Okej, men... Har du på sen? Tack en för att ni har kollat på det här videoklippet. Och prenumerera, gilla, kommentera och så ses vi i nästa video. Ciao! Hejdå! Hejdå! Och kolla in Mr. Sidons kanal. Ja, det gör jag det. Du kan länka min i description för jag kan slå vad om att de inte kan stava sig det. Nej, men jag länkar den i description. Och jag länkar server-IPn och ni kan skriva ett PM till mig ifall ni vill göra. Så whitelist jag. Men tack för att ni har kollat och hejdå.